I morgen er det typ loppis i Värnamo, en väldigt stor loppis. Och där ska min mamma och de, min mamma och pappa, de har typ tre bord eller två där. Så där ska de sälja med saker. Och då, jag följer inte med för jag kom på att man bara, jag kan bara ge mamma sakerna så säljer hon dem åt mig så får jag pengar när de kommer hem. Men mamman, hon hade massa smycken hon skulle ge bort. Och de var skitsnygga och vissa av dem var till och med så här, inte använda allting. Så då fick jag kolla igenom självaste lådan med smyckena. Så då hittade jag några saker. Så vi kan börja. Jag tänkte se dem då. Så vi kan börja nu då. Då är det först dessa öronhängena. Och jag tror de kom från indiska. Eller den här affären som heter indiska. Men då ser den ut så här. Alltså först är då. Och det är så här orange, rosa, grön, blå. Alltså guld. Alltså den här med indiska färger. Och de är jättefina tycker jag. Riktigt lagen tycker jag. Så de, det paret. Sen är det också, dessa två, jag fattar inte att de gick bort dem för de är så himla fina. Och de ser ut så här. Det är typ någonting sånt där, något sak. Och sen är det typ någonting till där uppe och det är så här. Ja. Så. Och de var, vad är de andra paret? Hallå? Jaha, just det. De är jättefina. Så. Och sen så vill jag också ha de här. Och de var ju, jag har inga svarta sådana här. För jag har bara ett par silvriga som är lite tunnare. Men de här var ändå fina. Det är svarta sådana här stora ringar. Sådana svarta. Med plopp typ så. Och sen så är det också ett till par ängen. Och de här var så himla fina. Alltså ser ni? Det är öronhängen med blommor på. Ni kanske inte ser att det är blommor på, men det är blommor på. Jo, nu kanske. Men då är det så här stora hjärtan med blommor på. Men de är jättefina tycker jag. Och sen är det några halsband, eller tre tror jag det. Först är det här, och det är väl det är så här kedjehalsband typ. Så här korta. Då är det detta. Detta och då är det typ såhär, vad heter det, diamanter också, som du ser. Och sen är det så en kedja bara. Det tycker jag också var jättefint, sött. Och sen är det detta som jag tycker var jättefint. Då är det en sån här kedja, guldig fast inte riktigt då, tror vi, jag vet inte. Och då är det en sån här sak där. Den var jättefin. Och till sist så är det bara en vanlig guldig kedja. Och jag tänkte ifall man bara har någonting guldigt på så kan man bara sätta på sig den här. Så den är så. Och den kan, nej, alltså den är väldigt liten så. Den är typ bara runt halsen så, men. Men det var dessa saker. Så, ja. Hejdå! Och varför inte jag följer med? Är det för att, alltså ifall jag inte har något att göra där när de sitter och säljer så. Så, följer inte jag med, eller så, alltså då, alltså alltså då kommer jag bara börja gnälla allting, så jag följer inte med. Men imorgon kanske blir mer videos. Ja, men, hejdå!